Nu är du på väg nästan 2000 år tillbaks i tiden, till Israels huvudstad Jerusalem. Det är 3 dagar sedan Jesus blev korsfäst. Han dog på korset och lades i en grav som stängdes till med en stor sten. Men på påskdagsmorgonen, när du kommer dit, är graven öppen och Jesu kropp borta. Du ska nu ta reda på varför Jesus blev korsfäst och varför hans kropp inte längre är i graven. Vad ska jag göra? Här är ingen som tror mig. Jesus dog i fredags. Han betydde allt för mig. Han blev korsfäst och dog tillsammans med 2 andra ute på Golgata. Men kanske är han alls inte död. Jag känner mig helt förvirrad. Du tror kanske att jag har blivit tokig, men jag är säker på att det var Jesus som jag såg för en stund sedan. Ja, han stod precis där du står nu. Jag trodde att det var trädgårdsmästaren, men då han sa Maria så kände jag igen hans röst. Ja, han sa att jag skulle berätta för alla hans lärjungar att han hade uppstått från de döda och att han ännu inte var hos Gud, hans himmelske far. Jag heter Maria. Jag kommer från en by som heter Magdala. Därför kallas jag också för Maria Magdalena. Jag är här i Jerusalem för att Jesus, som jag älskar, har blivit korsfäst och dödad. Nej, det var han inte. Men jag älskade honom. Som man älskar sin familj eller sina bästa vänner. Då jag mötte honom ändrades mitt liv. Jag var mycket sjuk och man säger att jag var besatt av 7 demoner och ingen kunde hjälpa mig. En dag kom Jesus till Magdala och då han såg mig jagade han ut demonerna ur min kropp och gjorde mig frisk. Därför blev jag en av hans lärjungar och ända sedan dess har jag följt honom. Jag förstår det inte. Jag kom ut hit till graven tidigt i morse tillsammans med Maria och Salome. Vi ville smörja Jesu kropp med välluktande salvor så som man brukar. Men då vi kom hit var den stora stenen framför ingången till graven bortvältrad och Jesu kropp var borta. Vi sprang in till staden och hittade Petrus och de andra lärjungarna. Men de ville inte höra på oss. Kvinnor pratar så mycket, sa de. Men lite senare så gick de ändå hit ut och nu vet inte heller de vad de ska tro. En ängel. Han står just där som Jesu kropp låg. Men nu är det bara svepningen kvar. Ja, han säger att vi inte ska vara rädda. Han säger att Jesus har uppstått från de döda, precis som han själv har sagt att han skulle. Och det vill ängeln att jag ska berätta för alla. Men vad hjälper det när ingen vill tro vad jag säger? Nej, för de andra blev så rädda då de såg att graven var tom att de skyndade sig tillbaka till Petrus hus. Du kan själv gå in i staden och försöka tala med dem, men de öppnar bara om du säger deras kodord, Hosianna. Det betyder Herren vare lovad. Jag skriver ner det på en lapp till dig, men se dig noga om, för huset är inte lätt att hitta. Det står en vattenkruka utanför dörren. Var inte rädd, jag är Herrens ängel. Därför att Jesus Kristus dog och blev begravd här.
Ni söker efter Jesus från Nasaret, den korsfäste. Han har uppstått från de döda. Han är inte här. Se, här är platsen där de la honom. Döden har ingen makt över honom. Jesus Kristus är himlens konung, Guds son. Jesus Kristus är Guds son. Det var genom ett Guds under som han föddes av Maria i Betlehem. Därför är han både sann Gud och sann människa. För att visa människorna att döden inte är slutet. Den som tror på Jesus Kristus ska leva för evigt i Guds rike. Jag är en Herrens ängel. Gud skickar ut mig när det är något viktigt som människorna måste veta. Ingen levande kan se Gud, därför skickar han mig. Medan ni lever kan ni inte se Gud, men i himlen är han synlig för alla. Maria har varit här. Jag sa till henne att hon skulle skynda sig iväg till Jesu lärjungar och berätta för dem att han har uppstått från de döda. Gå in i Jerusalems stad och leta rätt på Petrus hus med vattenkrukan utanför. Gå ut igen så ska du se att jag har öppnat stadsporten för dig. Kan du kodordet? Annars öppnar jag inte dörren. Herren var det lovad. Kom in, jag är här, en trappa upp. Hosianna, jag är Petrus, en av Jesu vänner. Jag är Petrus, en av Jesu 12 lärjungar. Det har hänt så mycket de senaste dagarna som gör mig både rädd och ledsen och arg. De har gått ut för att få tag på lite mat så att vi kan äta tillsammans. Jesus sa att när vi åt tillsammans skulle vi alltid tänka på honom. På så sätt blir det som om han fortfarande är hos oss. Jo, Jesus talade ofta i bilder och i torsdags tog han ett bröd och bröt ett stycke åt oss var. Han sa, detta är min kropp. Ta emot det och ät det till minne av mig. Sedan tog han en bägare vin och sa, vinet är mitt blod. Drick ni alla av det till minne av mig. Jesus sa att när vi äter brödet och dricker vinet så kommer han att vara en del av oss. Och så ska han också förlåta oss när vi gör något tokigt. Jag har kommit hit från Betania tillsammans med Jesus och de andra lärjungarna. Där var en kvinna som smorde Jesus genom att hälla en hel kruka full med dyrbar nardusolja över hans huvud. Vi grälade på henne, för de pengarna kunde hon ha använt till de fattiga istället. Men Jesus tyckte inte det. Han sa att vi skulle lämna henne i fred, för vi hade alltid fattiga mitt ibland oss. Men han skulle inte alltid vara här. Och så sa han att hon förberett honom för hans begravning. Det måste han ha gjort. När jag nu tänker på det så har han faktiskt förutsagt allt som skedde de där sista dagarna.
Han sa att människosonen skulle bli hånad, slagen och korsfäst. Och att han skulle dö, men bli levande igen på 3:e dagen. Jag förstod ingenting, men det är just så som det har hänt med honom. Jag vet inte, jag är alldeles förvirrad. I morse kom Maria och sa att Jesus hade uppstått. Hon påstod till och med att hon hade sett honom och han hade talat till henne. Men det är nog bara fruntimmersprat. Kvinnor kan man ju aldrig räkna med. Och varför skulle han också visa sig först för henne? Jag var ju i alla fall den som stod honom närmast när han levde. Ja, de andra lärjungarna har gått ut för att handla mat. Vi ska äta tillsammans och minnas Jesus. Ja, bortsett alltså från Judas, den förrädaren. Han är naturligtvis inte kvar. Sista gången vi åt tillsammans med Jesus sa han plötsligt att en av oss skulle förråda honom, och i samma stund reste sig Judas och gick. Först begrep vi inte vad Jesus menade, men sedan förstod vi att Judas kände sig träffad, för han hade gjort ett avtal med översteprästerna. Judas skulle ordna så att översteprästerna kunde gripa Jesus utan att någon upptäckte det. De gav honom 30 silvermynt för att han skulle göra det. Det var ju hans skuld att Jesus blev korsfäst. Han blev så plågad av sin skuld och sitt dåliga samvete att han hängde sig i ett träd ute i Getsemane. Så nu är Judas död för att han förrådde Jesus till översteprästerna i templet. Du ska bara gå ut genom stadsporten. Nej, förresten, den har ju romarna låst. Men ta min nyckel och använd den. Vi judar firar ju påsken varje år till minnet av hur våra förfäder befriades från slaveriet i Egypten. Då äter vi och dricker vi detsamma som de gjorde den gången. Vi äter osyrat bröd. Det är som en sorts knäckebröd. Det kryddar vi med bittra örter och dricker vin till. Och så förstås påskalammet som slaktas i templet. För att vårt påskalamm inte bara är mat utan ett offer åt Gud. Vi vill ge det bästa åt Gud. Men nu har påsken fått en annan betydelse för mig. Jo, nu kommer påsken alltid att påminna mig om Jesus. Jag ska inte offra djur i templet mer, för Jesu död är det största och finaste offret åt Gud. Innan Jesus dog gav han var och en av oss ett stycke bröd och lite vin och sa: detta är min kropp och mitt blod. När ni äter det kommer Gud att förlåta er era skulder. Så istället för att äta lamm, osyrat bröd och bittra örter ska vi i framtiden dela brödet och vinet till minnet av Jesus. Korset har jag fått av en romersk soldat ute på Golgata, där Jesus blev korsfäst. Han har börjat tro på Jesus sedan han såg vad som hände med Jesus på korset. Om du tar med dig korset och ger det åt soldaten kommer han säkert att berätta för dig om hur Jesus fick lida. Vad vill du? Om du har kommit för att höra något om honom som dog på korset så berättar jag ingenting.
Jag vet inte vem du är. Du kunde ju vara spion för översteprästerna. Det kan ju hända att du inte är, men du får faktiskt ge mig ett mer handgripligt bevis innan jag berättar något. Petrus känner jag väl, men vem som helst kan ju säga att de är bekanta med honom. Jag måste få ett bevis för att du har varit hos Petrus. Sen ska jag nog berätta vad som hände här ute. Ja, men det är ju träkorset som jag gav till Petrus. Har du fått det av honom måste du vara en man han litar på. Om du vill veta vad som skett här ute så ska jag gärna berätta det. Jag gör tjänst i den romerska hären. Jag har ansvaret för att allt går ordentligt till när någon ska avrättas här. Jag har korsfäst många, men efter det som hände i förrgår vet jag inte vad jag ska tro. Jag hade räknat med att det skulle vara en alldeles vanlig avrättning. Jag hade gjort i ordning 3 kors till de som skulle avrättas. Jag vet att avrättningarna inte är populära, men den här gången tror jag att halva Jerusalem var här för att se Jesus från Nasaret dö. Judarna hade blivit upphetsade av översteprästerna. De sa att Jesus var en bedragare. De var rädda att Jesus skulle få makt över folket och därför skulle han dö. Nej, det tror jag inte. Det har hänt så mycket som har överbevisat mig om att Jesus var något alldeles särskilt. Han var helt lugn då vi korsfäste honom. Han varken ropade, skrek eller beklagade sig. Tvärtom sa han: Far, förlåt dem, för de vet inte vad de gör. Jesus från Nasaret hängde på korset i mitten. Och just då han dog skakade jorden och det blev solförmörkelse som varade i 3 timmar. Jag har också hört att förhänget i templet, det mellan det heliga och det allra heligaste, rämnade ända uppifrån och ner. Då Jesus dog hörde jag honom ropa: Fader, varför har du övergett mig? Med allt det som skedde där är jag säker på att han är Guds son. Men han kände sig nog mycket ensam mot slutet. Nej, Jesu mor Maria och några andra kvinnor var också där. Jesus talade med dem och de hörde också att han sa: Fader, i dina händer lämnar jag min ande. De orden och allt det andra som hände kommer jag aldrig att glömma. Vi avrättade 3 män i förrgår. 2 var vanliga förbrytare och så var det Jesus som hängde på korset i mitten. Jag vet inte vad de heter. Men jag hörde att den ene gjorde narr av Jesus och sa: Om du är Gud så kan du väl frälsa både oss och dig själv. Då tillrättavisade den andra honom och sa att de hade förtjänat sina straff, men inte Jesus. Han hade inget ont gjort. Jesus såg på honom och sa: Sannoliken säger jag dig, redan idag ska du vara med mig i paradiset. Ja, det tror jag. Det hade han redan berättat för Petrus och de andra lärjungarna, men de trodde honom inte. Men han är död. Jag har själv tagit ner honom från korset. Vi stack honom i sidan med ett spjut och han var helt säkert död. Jag hörde först talas om Jesus i förrgår då judarna kom med honom. Översteprästerna anklagade honom för hädelse och någon påstod att han var ledare för en mördarsekt som också var kannibaler och åt människokött och drack blod. Nej, det var han absolut inte. Det har översteprästerna fullständigt missuppfattat. Jesus gav sina lärjungar bröd och vin och sa att det var hans kropp och blod. Och var gång de äter bröd och dricker vin ska de komma ihåg Jesus. De var rädda för honom därför att han tolkade Mose lag på ett annat sätt än de själva. Men du kan själv gå till templet och prata med översteprästen om Jesus.
Du kommer i varje fall inte in om du inte har ett offerdjur med. Inne i staden kan du säkert hitta ett ställe där du kan köpa ett bra offerdjur. Varsågod, här får du lite pengar. Jag är överstepräst vid templet här i Jerusalem. Vi är de förnämsta bland prästerna. Vi kontrollerar allt som försiggår både i templet och utanför. Det är också vår uppgift att se till att de djur, den säd och de frukter som offras till Gud är av bästa kvalitet. Du ska ha ett offerdjur, du som alla andra. Den kan du köpa in i staden. Och när du har gjort det så ska du visa det för mig. Om allt är i ordning får du komma in på tempelplatsen. Ja, det var ett fint djur. Du får gärna komma in på tempelplatsen. Jag ska också in i templet och sköta om offren. Då kanske vi ses där. Herren vare lovad, ditt offer kommer att bli mottaget med glädje av Gud. Han ska vara dig nådig och barmhärtig. Frid vare med dig. Jag är överstepräst här i Jerusalems tempel. Jag håller vakt så att ingen av Jesu anhängare kommer in. Han var en religiös fanatiker. Han påstod att han var Gud och det är hädelse. Jesus tolkade också Mose lag så att den kom att betyda något helt annat. Och han var farlig för ingen kunde hejda honom. Jag förstod det inte till att börja med, men Jesus hade lätt för att övertala enkelt och fattigt folk. Han fick dem att uppfatta Guds tillbedjan annorlunda än vi präster. De blev fler och fler, även om jag sa åt dem att Jesus bara var en religiös pratmakare. Som tur är har vi nu fått honom röjd ur vägen.
Vi slog till i torsdags natt i Getsemane. Jag hade betalat 30 silvermynt till en av hans anhängare för att han skulle föra oss till den platsen där Jesus sov. Där överföll vi honom och tog honom till den romerska ståthållaren Pontius Pilatus. Det är nämligen bara romarna som får utfärda dödsstraff. Ja, han är ju ingen jude, så han tyckte inte att Jesus gjort något han kunde dömas för. Jag blev förstås rasande och fick mitt folk att skrika och protestera. Till sist vågade Pilatus inte göra annat än att döma Jesus till att korsfästas. Han är i Antoniaborgen. Han bor där. Han släpper inte in någon, men kastar du upp det här myntet på hans balkong kommer han säkert ut. Jag är överstepräst och den förnämste i templet. Hit kommer folk för att offra och få undervisning i vår tro. De vill veta hur de bäst ska leva sina liv. Det gör de skriftlärda, de som vet. Det får inte finnas några tvivel om hur en rättrogen jude ska leva. Människorna ska leva efter Mose lag. Ja, det ska jag nog sörja för att de gör. Men då och då kommer det någon som gör sitt bästa för att förvrida huvudet på folk. Till exempel den där galne Galileen, den där Jesus. Han satt här titt och tätt och berättade märkvärdiga historier om sig själv och Gud. Men jag fick honom dömd till döden. Och så kommer det att gå med var och en som hädar Gud. Jaså, påstår nu du också att Jesus inte skulle vara död? Jag har ju själv sett liket, så naturligtvis är han död. Allt det där tramset om att han skulle ha uppstått, det ska du inte tro på. Nej, man bor inte i Guds hus. Här offrar man det bästa man har av sina djur och sin skörd till Gud. Och här samtalar man om tron och undervisar i Mose lag. Åh nej, här finns många andra skriftlärde och dessvärre också en hel del som inte vet vad de talar om. Som den där Jesus. Första gången han var här i templet uppträdde han som om han var hemma hos sig själv. Han trodde visst han var Gud själv. Det är ren hädelse! Det är många år sedan, men jag kommer fortfarande ihåg det. Jesus var bara 12 år och vi tyckte det var underligt att en pojke i hans ålder var så klok och intresserad av religiösa frågor. Alla redan den gången skulle jag ha satt stopp för honom. Han sa att templet var hans fars hus, och hur skulle det kunna vara det om han inte var son till Gud? Men innan jag fick tag på honom hade hans mor dragit iväg med honom, och sedan gick det många år innan jag såg den där svindlaren igen. Ett tecken från översteprästen. Vad vill du mig?
Ja, det är jag. Jag är romersk ståthållare här i Jerusalem. Jag ska sörja för att det är lugn och ordning i denna romerska provins. Ja, särskilt igår var det mycket oroligt i staden. Jag hade trott att folk skulle hålla sig lugna när jag nu dömde den där Jesus till döden, precis som judarna ville. Men nej då, det jäser fortfarande under ytan. Ja, efter romersk lag hade han inte gjort något brott, så jag ville ge honom fri. Men de judiska översteprästerna var väldigt upphetsade för att Jesus skulle ha sagt att han var Guds son. Men det är det så många som påstår, så det kan då inte jag bli upprörd över. Mig spelar det ingen roll vad de gjorde med honom, Jesus. Och de ville ju ha honom korsfäst. De hotade till och med uppror om jag inte dömde honom till döden. Och jag tyckte det räckte med bråk i staden. Jo, men det är översteprästernas ansvar. Jag har tvått mina händer. I samband med den stora påskfesten brukar jag ge en fånge fri. Och jag frågade folket vem de helst ville se benådad. Jesus eller Barabbas. Han var en mördare, en verkligt farlig man. Jag kunde väl inte föreställa mig att folk hellre ville se Barabbas fri än den där Jesus från Nasaret. Han gjorde ju ingen förnär. För att de judiska översteprästerna ville få honom korsfäst. De var rasande på honom. De påstod att han undergrävde Mose lag och de judiska traditionerna med allt han sa och gjorde. Ja, bara lite. Jag träffade honom en enda gång och det var då de kom med honom för att få honom dömd till korsfästelse. Nej, men det är bara jag som kan utfärda en dödsdom. Jag hade faktiskt inte alls någon önskan att döma honom till döden. Jag lyssnade till vad han hade att säga och jag ansåg att han var oskyldig. Att han var judarnas kung och att hans rike inte var av denna världen. Det finns många i den här staden med lika konstiga idéer som han. Men när de bara håller sig till det religiösa och inte blandar sig i politiken så får de gärna hållas för mig. Det kunde jag nog. Men min uppgift är att hålla lugn och ordning i staden och jag vill inte bli inblandad i judarnas religiösa stridigheter. Det får de sköta själva. Dessutom, om nu Jesus var den som han sa att han var, då kunde han väl ha frälst sig själv och undgått att bli tagen till fånge. Det var översteprästerna. De hade gillrat en fälla för honom i Getsemane. Det var en av Jesu egna vänner som förrådde honom. Vill du se vad det hände, då kan du komma ut till Getsemane-trädgården genom porten mitt emot templet. Här har du nyckeln. Nej, jag är romersk ståthållare. Judarnas kung heter Herodes. Han reser runt i landet och bor i olika palats han har. Vi har blivit vänner efter det här med Jesus. Nej, kung Herodes är inte i staden längre. Men det var han häromdagen då jag skickade Jesus till honom. Efter romersk lag hade ju Jesus inte gjort något brottsligt så jag kunde inte döma honom. Så det var mest för att göra översteprästerna till viljes som jag skickade honom till Herodes. Kanske kunde han hitta något att anklaga honom för. Men tänk, Jesus gjorde inte det minsta försök att försvara sig. Jesus hade ju påstått att han var judarnas kung. Därför var Herodes sur. Han hånade Jesus och lät sina soldater göra narr av honom, utklädd i någon gammal kungamantel. Sedan skickade han honom tillbaka hit så att Jesus kunde bli korsfäst. Vilken ynklig kung!
God dag igen. Jag har så dåligt samvete. Därför är jag här, där allt började gå galet. Jag känner att det är min skuld att Jesus dog. Jag svek honom då han bäst behövde mig. Och han visste att det skulle ske. Jesus sa att jag skulle göra det innan tuppen gol. Men jag ville inte lyssna. Jag sa tvärtom att jag skulle vara stolt över att jag kände honom. Bara jag hade lyssnat. Han sa att innan natten var till ände skulle jag förneka honom 3 gånger. Det var medan Jesus var hos översteprästerna för att förhöras. Jag satt utanför. Plötsligt är där en som säger: "Känner du Jesus?" Jag svarade att jag aldrig sett honom förr. Jag var livrädd. Två gånger till blev jag tillfrågad om jag kände Jesus. Till sist svor jag på att jag inte kände honom. Då var det morgon och tuppen gol och jag fattade vad jag hade gjort. Jag gick min väg och jag kunde inte sluta gråta för jag hade svikit Jesus. Efter den sista måltiden med Jesus sa han att vi skulle gå hit ut till Getsemane för att be. Jag kunde se att han var både rädd och bekymrad. Han bad: "Far, om det är möjligt, så skona mig. Men gör som du vill och inte som jag vill." Han hade bett oss hålla vakt, men vi somnade. Han bad i flera timmar. 3 gånger väckte han oss för att vi hela tiden föll i sömn. Vi vaknade inte förrän Judas kom med översteprästen och hans folk för att ta Jesus till fånga. Plötsligt stod Judas där i spetsen för en stor skara beväpnade män. De hade med sig lyktor, facklor och svärd som om de skulle fånga en farlig förbrytare. De hade väntat till långt ut på natten så att ingen skulle upptäcka vad de höll på med. Det var hemskt. Han gick fram och kysste Jesus. Sedan hörde jag att Jesus sa till honom: "Min vän, nu har du gjort ditt." Tempelvakterna kom och ville ta honom med sig och jag blev rasande och drog mitt svärd. Jag ville döda dem allesammans, men han bara hugga ena örat av översteprästens tjänare innan Jesus hejdade mig. För att han inte ville att någon skulle mista livet. Han sa: "Alla som griper till svärd ska själv falla för svärd." Sådan var han, fylld av kärlek till och med till sina fiender. Översteprästen och hans folk tog Jesus med sig. Och jag skäms för att vi inte gjorde något för att hjälpa honom. Nej, jag vet inte. Men Maria Magdalena sa att hon har sett honom i livet. Då hon kom till mig och berättade det trodde jag att hon var alldeles hysterisk och skickade iväg henne. Det borde jag nog ha gjort med detsamma. Jag har ju själv sett hur Jesus botade sjuka och väckte upp Lazarus från de döda. Jag har sett honom gå på vatten och hejda stormen. Jag har sett hans kärlek till de fattiga och förtryckta. Jag har hört honom tala och hur han tillrättavisat de lagkloka. Jesus sa att jag var den klippan han skulle bygga sin kyrka på. Nu ska jag så snart som möjligt börja berätta för alla människor om allt det som Jesus sagt och gjort. Ge den här lappen till Maria så att hon förstår att jag nu är helt övertygad om att hon har rätt i att Jesus lever.
Tusen tack för lappen jag fick från Petrus. Ja, jag tror också att Jesus är Guds son och vår frälsare. Han föddes i Betlehem av jungfru Maria. Han togs till fånga och torterades av Pontius Pilatus. Han blev korsfäst och dog på Golgata. Här blev han begravd, men jag såg honom uppstånden från de döda. Nu vet jag att han är Gud och att han alltid kommer att vara ibland oss och att det var för vår skull som han dog. Jag vill äta bröd och dricka i Jesu namn, för Jesus sa att det var hans kropp och blod och på det sättet blir han en del av oss. Jag ska berätta om Jesus så länge jag lever. Tusen tack för hjälpen och lycka till på din fortsatta resa. Jesu uppståndelse blev kristendomens början. Den första kristna församlingen bildades i Jerusalem, men snart spred sig budskapet om Jesus över hela världen. För att komma ihåg vad Jesus hade sagt och gjort började många skriva ner det de hade hört om Jesus. I Nya testamentet finns det 4 självständiga berättelser om Jesus. Det är de som kallas för de 4 evangelierna. Nu är du klar med expeditionen Uppståndelsen. Kolla nu vad du vet. Svara på frågorna och se vad du får för resultat. Jag är stum. Du har svarat rätt på alla frågorna. Du verkar vara ett geni, för det är inte många som svarar rätt på allt. Grattis, grattis!